Den förra runnen var det största pranket Minecraft någonsin har pullat på mig, alltså. Tack vare den. Jag är här, jag hittar lava. Perfect. What the fuck? Du, det är en fucking zombie i min båt! Du är drowned i din båt, din jävla dåre. Vad gör du? Jag ser hur du lyfter och du bara dör. Två creepers här. Oh my god. Ja, du är nasty spawn. Oh my god, det är ett nether fortress! Är det? Nice, jag kommer dit. Men återigen en spawner som ser hemsk ut. Okej, hur vill vi angripa den här? Surely att vi bara ser till att det är ett tak. Åh, en råd. En drömstraten actually att jag går och börjar trade om jag får guldet. Okej då, fuck it, gör det. Ta allt mitt guld. Aj! Jätteaj faktiskt. Gör det samtidigt. Ja, en han sätter mig på eld. Oh shit. Oh my god, Hannes. Oh my god. Har du en ny grop? Nej, jag har ingen fucking pick. Nej, du ska göra. Jag har så många. Kom tillbaks. Kom deadass tillbaks. Ah! Du, kan du droppa något till mig? Nej, jag kommer droppa allting till dig nu när jag dör. Jag gör det. Jag dog. Jag behöver mat. Har vi någon mat? Oh, det är ingen mening att springa in i nether om vi bara dör. Så vi har ju typ nog med råd. Vi behöver bara hämta vårat skit utan att tappa all hunger. Yeah. Big man, pig man. Haha. Oh my god! Jag ramlade ner i lavan! Men vad fan, jag skulle ge en guld, jävla pucko. Säg inte att allt guld vi hade brann upp, by the way. Oh my god, den där blazen är helt jävla RKO-ad. Jag har 21 guld på mig. Du har dem. Gå i mod på dem. Nej, grida inte för krits. Bara slå ihjäl dem. Oh fuck. Oh my god, Hannes! Oh jävlar! Vad gör du? Dränk mig, baby. Ja. Jag har fångat två stycken. Kan du komma in i nether? Jag vill inte att de här ska despawna. Jag vet inte hur det funkar. Ja, jag kommer. Kolla, jag stängde in dem här. Vänta. All right. Det är literally bara en här i nu. Ja. Yeah. Det var två här i alldeles nyss. What the fuck, dude? De despawnar typ så lätt, tror jag. Han gav oss pärlor igen. Ja, hur många pärlor hade vi? 14. Det kanske fine. Räcker. Det är fine. Ja, vi har bara bra RNG. Och på värsta fallet så bara dödar vi en eller två enderman liksom. Åh, nu händer det, Hannes. Nu händer det. Portarna gör vänder. Ja, jag kastar det härifrån. Kastar det. Och så bara springer vi jättelångt åt det hållet. Ja, får. Vi får en mängd där. Nej. Får. Jag tänker kasta ett till öga. Okej, okay, fortfarande hittat. Jag kastar ett öga igen. Ja, du åker bakåt ju! Oh shit! Kom hit. Kom. Här, Hannes. Där du. Där. Här. Du, det är två creepers bakom dig! Hjälp alltså. Ja, vi ska triangulata in på det. Ja. Yeah. Fuck! Jag tror att du borde vara typ literally här. Ditåt. Så det här är linjen som jag säger härifrån. Ditåt? Ja, det gick sönder igen. Gud, vi har ju också fett otur att det regnar. Vadå då? Det är för att du spånar inga endermen. Annars hade vi kunnat få fler ögon.
Right? Just det. För du har blazes över. Ja, yeah. Det åkte hitåt fortfarande. Här i floden var det all along. Kolla här när jag kastade det rakt här. Vad nu? Oh shit! Då måste det vara ner här. 18 genom 3 är 6. Nej, det är 9. Vänta, det är jättebra. Nej, 18 genom 3 är 6. Jag har ingen pick längre. Min dog. Jag har en pick. Här är det, här är det! Här är det där. Ja, kolla. Ja, det är literally inte där. Det var ett stort stronghold. Det här fortet är jätteskumt. Det går bara trappor överallt. Strongholdet är jättestort. Jag är så confused vart jag är. Det här är svårt att förstå sig på. Stronghold, please. Ja, det här biblioteket. Så här uppe måste ju portalen vara. Fast här har vi varit förut. Så att never mind. Det kändes så rätt att gå upp. Åh, här är den, här är den, här är den, här är den! Äntligen! All right, hur många sängar har vi? Utan den där har vi 7. Eller har du något trä? Jag ska kolla. Jag har 6 stycken plankor. Okej, okay, då måste vi upp och fixa plankor. Oh my god, kolla på de här sträcken som jag drog. Vi var så nära portalen. Så allt vi ska göra är att hitta stället på nedergrejen där den åker ner liksom. Och så sätter man ett block uppe på facklan och sen en säng uppe på det. Och så står man under och bara sätter ut sängar och trycker på dem. Nu kör vi. Nu kör vi, Anders! Oh! Vi fucking gör det, dude! Let's go, champ! YOLO! Fuck, jag blev ägd, Anders! Jag plantar bomben. Fick planta. Jag går upp hit, vad mysigt. Kan planta den här uppe ens? Han kommer inte hit rätt, tror jag. Köp en P250. Eller nej, köp en Teknia, den är nog du med. Alltså my god. Ja, en var högt upp. Ingen av dem är i plurret. Okej, jag ser draken. Jag ser inte mycket mer. Nej, du, det här är literally shit. Jag tar av den. Du, den gör det! Spräng grabben hennes. Jag lyckas inte sätta ut en säng, jag får inte... Draken är i vägen, jag får inte sätta ut en säng! Nej, det är för sent, Hannes, nu är det för sent. Nu får du bara ja, men jag får inte sätta ut en säng, det går inte att sätta ut en säng. Ah! Men jag fick ju inte sätta ut en säng! Draken var ju i blocksen! Men du ska sätta ut sängen när den kommer neråt. Ja, men vad fan, det är ju en enda säng, sen är det ju för sent. Den måste ju låta mig sätta ut fler säng. Den slutade lila eld där jag stod. Oh my god. Nej! Jag kan ju visa dig hur man ska göra det. Nej! Oh my god, en, två, tre. Jag har 6 stycken sängar. Hur många sängar har du? 0. Men vi har väl sprängt 2 stycken också. Yeah, maybe. Jag har sprängt en i alla fall. Jävla draken kom ner igen. Åh, den kommer ner! Oh my god! Gör det, Hannes! Åh, snyggt, snyggt, snyggt! Ja, den där träffar mig inte bra dock. Nej, den healar alldeles för mycket. Ja, det här är ju pointless. Den tar literally ingen skada alls. Den brinner sig så lite. Men jag gjorde det lite på fel sätt, så jag tror man ska sätta det som att träffa huvudet. Ja, yeah, man ska försöka träffa huvudet. Ja, okej. Ska vi inte bara säga GG på den här runnen? Och jo, det ska vi. Och så går vi in i single player creative mode och tränar på det här. Det här är literally bossen, August. Den är actually typ redan död. Ja, där dog den. Den här är så svag. Och så kommer den sämsta bonusbossen i världshistorien. Den kan literally inte göra något om man står i mitten. Kolla på det här puckot.